Till vår bokpresentation här. Jag heter Stina. Jag jobbar som barnbibliotekarie. Mm, och jag är Katarina. Jag jobbar också som barnbibliotekarie. Och vi ska ju gå igenom den här katalogen. Börja med barnsidan. Och så det är för de yngsta först och så blir det äldre och äldre. Men nu när vi har er samlade här så vill vi passa på att visa några saker på datorn också. Bara så här små korta grejer som kan vara bra att känna till. Och sen kanske vi också ska säga att Katarina här från Trampolin håller filmar oss. Och ni kommer inte att hamna i bild, utan det är mer för dels våra kollegor som inte kan komma hit som jobbar på filialbiblioteken. Och så tänkte vi nog också lägga upp det på Edwise för de lärare som inte har möjlighet att komma hit. Kan titta på det i efterhand. Det kan ni sprida i så fall då. Precis. Så, ska vi se här. Dels Helgebiblioteken hoppas jag att ni är bekanta med. Och då vill vi titta lite grann på den här nya biblioappen. Att man kan lyssna på ljudböcker offline. Förut så har man ju kunnat lyssna på e-ljudböcker, men då måste man ha varit uppkopplad hela tiden mot internet för att det var strömmande. Man laddade inte ner ljudfilerna. Men nu finns det en app som man kan ladda ner till sin telefon eller till sin padda som heter Biblio. Och om man klickar på den här så får man all text om hur man gör. Om det är några som är vana Storytel så är inte den här sökmotorn och sådär lika avancerad, inte lika bra. Vi hoppas att det ska bli bättre. Men man kan ju även söka här i våran vanliga mail då. Och så kan man, om man loggar in, och så kan man ladda ner de här. Och då kommer de i biblioappen automatiskt. Så det är ju ganska smart. Om vi tittar här på e-ljudböcker till exempel. Så kan man titta här i kategorier och till exempel då barn och ungdom. Och så sorteras den på vad man tycker, men utgivningsår, så man får de nyaste först till exempel. Står det lite grann om de här. Man kan även använda sig av en filtrering här i språket så att man kan titta på arabiska böcker. Och då har det faktiskt kommit en hel del arabiska ljudböcker. 23 stycken finns det. Och så står det ju lite grann om dem och sådär. Och då är det bara att logga in och ladda ner den här. Och så har man laddat ner den här appen och då kan man titta eller lyssna där då. Och lånen försvinner automatiskt efter 28 dagar. Så det är väldigt bra. Och det är ju lika om man söker vanligt i Helgebibliotekets katalog också. Så kommer de ju ibland att de finns i olika varianter. Att de finns som e-bok, e-ljudbok, Daisy, storstil eller sådär. Så då kan man ju också hitta dem på det sättet. Men i själva appen så är det ju, det finns ju en sökfunktion. Men om man inte vet precis vad man är ute efter och vill få lite förslag och sådär, då är det nästan lättare att titta i vanliga Helgekatalogen på webben. Så det tycker jag ni ska gå in och kolla på lite grann. Sen vill jag också pusha lite grann för Legimus. Ni vet det som man kan registrera sig om man har barn som har dyslexi, läs- och skrivsvårigheter. Och för att man ska kunna använda sig av det här Legimus, då måste man komma till biblioteket tillsammans med en förälder. Man bokar en tid med någon av oss. Och så kommer man hit, det tar ungefär 20 minuter, en halvtimme någonting, så ska man gå igenom ett avtal. Och så visar vi lite grann hur det går till och hur man söker och sådär. Så det, har ni barn som behöver det, så prata med dem och deras föräldrar och be dem ta kontakt med oss. Så det är bara att man ger våra mailadresser eller sådär. Och det funkar ju. Det finns ju också en app, det här Legimus, som man kan använda i telefoner och surfplattor ifall barnet vill lyssna på det sättet. Så det finns ju här på Läsa till exempel, så finns det både i appen eller i datorn. Och så finns det ju också på två olika sätt. Man kan dels bara lyssna på dem, och sen på en hel del nu så kan man även lyssna samtidigt som texten kommer på skärmen. Och den, då kan man ju lätt följa med, och det är gulmarkerat allt eftersom den läses upp. Man kan göra texten större och mindre, och man kan höja och sänka hastigheten. Så att det är ju ett perfekt verktyg för de som behöver träna sig på läsningen också då.
Och ibland kanske det är bara att man behöver lyssna för att man ska vara med och diskutera den här boken i klassen. Det sista jag vill säga här nu, det är på vår hemsida här så har vi på sandviken.se, kultur och fritid. Och så har vi biblioteket. Och då har vi någonting som heter information A till Ö. Och där hittar vi Astrakan, så det är många klick för att komma hit. Och här har vi till exempel våra pedagogiska väskor som man kan låna. Och då finns det ju iPad-väskor, berättarryggsäcken, den har stått stilla hela hösten. Så är det någon som kan tänka sig använda den så är det jättebra. Nu blir det ju kulturarvsåret också, så då passar det ju väldigt bra att jobba lite grann med berättarryggsäcken. Läs en filmväskor som vi har att låna ut. Och då finns det ju för många olika åldersgrupper. Den senaste nykomlingen är Siv sover vilse. Den är utlånad just nu för målgrupp 6-9 år. Så det är böcker och film och en special filmhandledning då till det här. Och annars har man andra önskemål så finns det ju en allmän handledning också som man kan använda sig av. Som man kan ladda ner här i PDF-format. Och så kan man ju prata med oss så kan vi ge tips om andra böcker då som kan passa. Att vi kan samla ihop kanske 20 ex eller vad man behöver. Och låna en film då, för Sandvikens kommun har ju det här avtalet med Swedish Film att man har rätt att visa film i klassrummet som är spelfilm. Och då kan man ju ta med sig egen film eller att man kommer till biblioteket och lånar dem. Ja, då tror jag vi pausar där. Skulle du säga det här om teatern? Ja, den kommer jag till sen. Okej. Mm. Då tänkte jag börja med lite bilderböcker. Det är inte så många bilderböcker, men sidan 12 och 13. Då har jag först den här. Finns det fula djur, höll jag på att säga. Det fula 5. Skriven av Julia Donaldson och illustrerad av Axel Scheffler och översatt av Ulf Stark. Ulf Stark som gick bort här nu 2017. Och han kommer vi återkomma till. Han är ju liksom otroligt produktiv. Under 2017 då kom han ut med 5 böcker på ett eller annat sätt liksom, som han hade översatt eller skrivit själv eller sådär. Så att han var ju produktiv in i det sista. Och ni vet ju de här, man brukar prata om The Big Five, de här 5 djuren. Om man åker på safari, lejon, leopard, noshörning, buffel och elefant. Och sen finns det, eller i den här boken, då är det först vackra 5 och sen är det de fula 5. Och då är det ju fula djur bara. Och den här boken, den är ju skriven på vers, jätterolig att läsa högt. Fint språk. Och sen har vi ju på slutet här också de 5 små, eller de 5 skygga, och så har vi de här fula 5. Bockarna Bruse börjar skolan, längst ner där på sidan 13. Det är ju en tredje boken av den här driften med Bockarna Bruse. Jag älskar ju första boken, Bockarna Bruse på badhuset, och Stina och jag var lite oense här om illustrationerna. Jag tycker de är jättehärliga, hon tycker de är väldigt fula. Men jag tror också att det kan inspirera barn att göra egna bilder, för det behöver inte vara så himla vackert och snyggt, utan det kan vara ganska fult, men det är charmigt ändå. Och i den här Bockarna Bruse börjar skolan så får de ett brev. En dag i postlådan då står det: Bockarna Bruse måste börja i skolan, häls ny rektor. Och då säger de att ja, men jag kan ju redan läsa liksom. Ja, men läs sista ordet, och säger han. Ja, mus, säger minsta bocken. Nej, det står rektor. Det är han som har skrivit brevet. Han är chefen på skolan. Du tror väl inte att rektorn är en mus? Och sen får vi ju se att det är det här som är rektorn. Det är ju trollet. Sitter här och kopierar sin rumpa på kopieringsapparaten. Han vill ju få tag i de 3 Bockarna Bruse igen. Jättehärlig bok. Ja.
Vilken sida var det på? Nu ska vi vara på 16 och 17. Eller? Ja, precis. Sida 16. Ja, på sidan 17 så är det den här boken som heter Mina två filtar. Och det är Irena Kobald som har skrivit den. Och just den här som också finns med i katalogen är ju även på arabiska. Och det kommer ut ganska många sådana böcker där det både är text på svenska och arabiska i samma bok eller på andra språk. Och den här tog jag med för att jag vill pusha lite för det här stället som vi är på nu, Litteraturhuset och deras blogg. Om ni följer den, annars tycker jag att ni ska börja med det. Känner alla till, eller är det någon som inte känner till den här? Men här så skriver ju de som jobbar här och vi gör lite inlägg från biblioteket också ibland om till exempel hur man kan använda bilderböcker. Och det här senaste inlägget är ifrån den här MIK-konferensen som var förra veckan här på Kulturcentrum. Där de här inne jobbade med green screen. Men just den här boken. Finns det ett inlägg här som Elin har skrivit som man kan läsa. Man kan få lite inspiration hur man kan jobba med den till exempel. Och det finns ju mängder med tips på den här bloggen. Och på samma sida så finns också den här boken som heter Leoparden av Björn Bergenholtz. Och den här författaren har skrivit jättemånga faktaböcker, enkla faktaböcker för barn om 25 stycken fiskar, lär känna 25 blommor, lär känna 25, ja, många sådana liksom faktaböcker om djur och natur. Men nu har han kommit ut med en bilderbok. Och den här bilderboken är ju en ganska tjock sån med ganska mycket text, så därför passar den ganska bra att läsa även för lite äldre barn tycker jag. Sådär 7-8 år nästan till och med. Man får lite känsla för, man känner igen liksom nästan lite så här pricken, ni vet den bilderboken, om att vara annorlunda. Och det är ju den här leoparden där mamman är lejon och pappan är leopard. Och vad är egentligen han då? Han känner sig liksom inte hemma någonstans. Men det är en jättefin historia som jag verkligen rekommenderar. Är du där också nu? Nej. Ja, då går vi på de här lättlästa böckerna. Och då är det på sidan 19. Jag tänkte börja med Häxan i korvkiosken som faktiskt är en mattegåta. En häxa Sibylla som lyckas lura in Hans och Greta i sin korvkiosk. Hon vill inte åt deras barn utan deras mobiler med deras kalkylator. För hon behöver hjälp med att räkna ut proportionerna på hemgjort potatismos. För när hon köpte den här kiosken så följde receptet med, men det var så krångligt skrivet så hon förstod inte hur man skulle göra. Så hon började med pulvermos istället och alla kunder försvann. Så nu står den här korvkiosken alldeles öde. Och receptet, det är så här. Världens godaste potatismos. Ta hälften så mycket mjölk som potatis. Dubbla sedan mängden potatis. Ta hälften så mycket smör som mjölk. Dela sen smörklicken på mitten, spar hälften till senare. Skala och koka potatisen, värm mjölk och smör. Mosa ihop allt och krydda med salt, peppar och lite riven muskot. Ni ser, säger Sibylla, helt omöjligt, inte en enda siffra att räkna med. Och ändå är det ljuv matematik, sa Greta, som älskade matte. Så det här är liksom en liten lättläst mattehistoria och det ska tydligen komma fler i den här serien. Sen har vi längst ner där på sidan 19, tredje boken om Bosse. Bosse går till doktorn. De här tycker jag är jättehärliga. Jag är inte så förtjust i hundar själv, men just den här serien älskar jag. Och här ska Bosse gå till doktorn och få en spruta. Och det som är extra kul med de här böckerna är att
Det är text och sen är det en massa pratbubblor vad hans lille matte säger, och så sen så ser man vad alla djur tänker i de här tankebubblorna liksom. Så ibland när hon skäller på honom och så ser man precis vad han tänker för någonting då, eller när hon säger att de ska ut eller vad han ska få för mat och sådär. Väldigt mysiga, och så får man lära sig väldigt mycket också på ett trevligt sätt om olika, här är de olika raser till exempel och sådär. Och så har vi en senaste delen i Mats Wernbloms serie om familjen Monstersson som heter Monstervinter längst ner där. Och det är 10:e boken i den här serien. Väldigt populär, och även här är det ju liksom pratbubblor och lite versaler, lättläst för de allra yngsta nybörjarläsarna. Väldigt roliga. Ska vi se, vi fortsätter. På sidan 20, då har vi längst ner en ny serie om skoldäckarna, brandlarmet. Och i den här boken så går brandlarmet på skolan flera gånger, 2-3 gånger på en liten kort period. Och de här skoldäckarna försöker lista ut varför går brandlarmet, för det brinner inte. Och det visar sig att det är en kompis i klassen som de ska prata högt. Och hon är livrädd för det här, så hon smiter ut och börjar elda under brandlarmet så att brandlarmet går, så hon ska slippa prata inför klassen. Jättefina bilder och text. Och det finns flera böcker i den här serien. Diamanttjuven och alldeles ny nu, Den stulna plånboken. Små enkla fall att lösa för de här barnen i skolan. Sen har jag tagit med också en ny serie som inte finns med i boken, men som jag ändå vill tipsa om. Just för att det frågas ganska ofta efter så här riktigt, riktigt lättlästa böcker. De här liksom allra nybörjarböckerna. Och då har det kommit en serie som heter Livet på Lingonvägen. Och författarna är Janina Kastevik och Sara Utas. Och det här är två systrar som saknade just såna här böcker. De tyckte inte att det fanns de här riktigt lättlästa böckerna som ändå var roliga att läsa och lite utvecklande. Så då kom de på den här serien. Det finns 4 olika färger. Det är röd, blå, gul och grön. Så det röd är enklast och grön är då liksom svårast, fast de är väldigt enkla ändå. Och jag tycker det står ganska bra här på insidan till de vuxna. Då står det så här: du som är lärare eller vuxen i ett barns närhet har en viktig roll i barnets läsutveckling. Med denna bokserie öppnas en unik möjlighet för dig att vara en läsande förebild och skapa motivation, läsglädje och en god läsutveckling. Och författarna ville också att de talar aldrig om hur gamla barnen är i serien. Just för att det ska passa för väldigt många barn. Att man inte ska känna att man kanske inte kan läsa den här för att det handlar om en 5-åring. Utan den är liksom ganska öppen på det sättet. Och de här personerna som finns med återkommer i alla böckerna så att man ska känna igen sig. Och så finns det också en lärarhandledning som också heter då Livet på Lingonvägen. Ja. Nu var det någonting. Precis. Sen kan ni bläddra fram till sidan 24. Och då är det boken som heter Den förskräckliga historien om lilla hon. Lena Ullmark har skrivit och Per Gustafsson har gjort illustrationerna. Och när jag läste den här boken så tänkte jag så här, vem ska egentligen läsa den? För att den är faktiskt helt grotesk. Den är väldigt rå humor. Så jag tycker att lärare kan först läsa den liksom för sin egen del. Sen passar den också ganska bra för kanske 4, 5, 6 att läsa på egen hand. Men yngre barn ska nog inte läsa den helt själva. Det berättas spökhistorier på en skola. Bland annat om en lärarinna som stänger in elever som svarar fel på frågor i
en hurt, vad heter det, i skåpet på katedern. Eller också tvingar hon dem att sjunga psalmer tills de börjar kräkas. Och sen så är det också, berättas det om matfarbron istället då för mattanten, som går runt i skolan med en köttyxa. Och vad han gör med de här barnen som inte äter upp sin broccoli, det kan man bara liksom ana när man ser det här uppslaget. Men den är liksom, man, den är ju liksom lite rolig också, men den är ju väldigt speciell humor, ja. Och ytterligare en bok som inte finns med i häftet, men som också Per Gustavsson har illustrerat, som jag passar på att ta upp samtidigt, är Familjen Knyckertz och Födelsedagskuppen. Författaren är Anders Sparring. Och det här är en perfekt högläsningsbok. Jag vill inte säga mer än så. Men jag är väldigt förtjust i Per Gustavssons illustrationer. Han lyckas liksom alltid få till det. Så att både barn och vuxna tycker att det är kul. Den där. Familjen Knyckertz och Födelsedagskuppen. På sidan 25 så har jag en till jättebra högläsningsbok som heter Min vän Pax. Nu är vi ju på sidor som är för ganska mycket yngre barn, alltså kanske 7-9-åringar, förutom den här hon då, Saga den lilla hon. Vi är kanske inte helt överens med dem som har placerat ut de här böckerna. För den här tycker jag passar bra att läsa kanske för 9-12-åringar, Min vän Pax. En jättefin bok om vänskapen mellan ett djur och en människa då. Och det handlar om en kille som heter Peter som har haft sin rävunge Pax sedan han var liten. I flera år har han haft honom, och Pax, han var bara någon vecka gammal när Peter hittade honom, och då hade han precis blivit, hans mamma hade dött, så han är inte föräldralös, han har sin pappa, men båda två fann varandra och fann tröst i varandra väldigt mycket där. Men så måste hans pappa ut i kriget. Det här är i England under andra världskriget, och Peter, han måste flytta till sin farfar, och då kan han inte ha med sig sin rävunge, utan han måste, han och pappan åker till skogen och lämnar ifrån Pax där. Men när de är på väg hem därifrån, eller liksom åker därifrån, då ångrar han sig bittert liksom, för han förstår att Pax kommer inte kunna klara sig där. Han är ju liksom uppvuxen på burkmat. Han vet inte hur man gör för att jaga och hitta och kunna överleva och få mat själv. Och Pax, han längtar ju efter Peter också. Han längtar ju efter honom jättemycket. Så först så tänker han att jag stannar här och väntar tills han kommer tillbaka. Men efter ett tag så inser han att det här går ju inte, och jag måste försöka leta rätt på honom själv. Och de berättar varannat kapitel, och det är ju jättebra förmedlat tycker jag, hur en räv tänker. Det är ingen som kan veta det, men det känns som att det är på riktigt liksom. Väldigt fin bok, perfekt högläsningsbok. Jag tänkte på Maria här nu med andra världskriget. Ja, precis. Om ni bläddrar en sida till sidan 26, så är ju den produktiva Martin Widmark. Det är den här boken som finns med i katalogen, Nelly Rapp och gastarna i skolan. Och precis igår så fick vi den här, Nelly Rapp och knäckens hemlighet, som jag har tagit hem och hunnit läst 2 kapitel i alla fall. Men det är mer bara som en information om att det kommer fler Nelly Rapp-böcker hela tiden. De är jättebra tycker jag. Den boken bredvid, som är den här, Näcken i Riddarfjärden, av Martin Olsak. Det är den här serien om Jack. Och det här är den tredje serien om Jack. Lite sådär spökiga, spännande böcker kan man säga. Och då hittade jag på Barnens biblioteks sida, där man kan följa i Jacks fotspår. Det är lite foton från de här platserna, för alla de här böckerna om Jack utspelar sig i Globen, Gröna Lund, att det är liksom kända platser i Stockholm. Så det tyckte jag var lite, kan vara användbart om man vill jobba med de här på något sätt.
Och de är ju, jag tycker att de är extra bra just för att de slutar alla med lite som cliffhanger, så att man vill fortsätta läsa nästa del. De följer väldigt liksom tätt in på varandra. Och sen boken bredvid. Emres handbok i konsten att fixa en fest av Siri Spont och Jonna Björnstjärna. Det här är en rolig bok för sådär 7-9-åringar. Om den här killen är Emre. Han är en väldigt tyst och försiktig kille. Sen har han sin kompis Ömer som är väldigt mycket vildare kan man säga. Och de här två hamnar ju i trubbel hela tiden. Det här är den tredje boken om de här killarna. Och det är väldigt roliga illustrationer. Det är nästan lite så här dagbokskänsla i boken. Och illustrationerna och pratbubblor i boken och så tillför väldigt mycket till historien. Mm. Nästa sida, sidan 27, då har vi Ulf Stark igen då. Amy, Aron och Anden. Jättehärlig bok. Och här handlar det om två barn, Amy och Aron, som tillbringar en stor del av sin tid på en skrot där Amys pappa jobbar. Och en dag så hittar de en oljekanna på skroten där det finns en ande. Och när man blir bekant eller kompis med en ande, då kan ju nästan vad som helst hända. Det är ju en kapitelbok det här, men det är ändå jättemycket fina teckningar av Per Gustafsson igen. Som familjen Knyckerts och så den här hemska hon. Oj. Så det här är, det är ju bra att läsa den högt, för, men samtidigt så är det ju mycket bilder som man kanske måste visa lite grann då, för att de är så fina. Så det passar ju också bra för en, när man ska börja läsa lite tjockare kapitelböcker, för att det lättar ju upp ganska mycket med alla de här illustrationerna. Sista boken där i hörnet, Ett fall för Paddy av Ulf Nilsson. Det här är ju fjärde boken om kommissarie Gordon som är en padda och hans assistent Musen som heter Paddy. Och den här, det fjärde boken, först hette det första fallet och sen var det sista fallet. Och sen vart ett fall i alla fall och nu är det ett fall för Paddy. Och den här är också bioaktuell. Den hade ju premiär nu i julas som tecknad film och Stellan Skarsgård är rösten till Paddy till exempel. Och sen kommer den komma hit som teater. Så den 23 april kommer den spelas för årskurs 1-3. Så har ni inte anmält er, så gå in på intranätet på Kulturchecken och kolla där om det finns platser kvar. Och jag har sett lite smakprov på den och den verkar också jättebra, väldigt härlig. Ulf Nilsson skriver ju väldigt fint, det är liksom så här småputtrigt, mysigt. Ja, lite underfundigt så här. Och här handlar det ju då om Paddy och Gordon som får två små praktikanter, polispraktikanter som heter Sune och Gertrud, en paddunge och en musunge. Och det här fallet de ska lösa, det är att när Paddy kom till Gordon för ungefär ett år sedan och blev hans assistent, så hon kommer liksom inte ihåg någonting om vad som har hänt för. Hon vet inte varför hon hamnade där. Minnet är liksom helt borta. Så nu måste hon börja på att tänka tillbaka och försöka minnas vad var det som gjorde att jag hamnade här. Och hon säger, jag kommer inte ihåg någonting. Men då säger liksom Gordon, sätt det här nu i fåtöljen, drick en kopp te, ta det lite lugnt och tänk så här. Och till slut så kommer minnet tillbaka. Lite grann nästan som spårlöst. Hon får liksom forska var hon kommer ifrån. Mats Strandberg som också skriver för vuxna har ju skrivit en serie för barn om hunden Frank. Monstret och människorna heter den här boken. Och det är den sista i den här trilogin. Och Frank, han är en 9-årig kille, men han blir biten av grannens hund. Och det gör inte särskilt ont eller så. Men sen på natten så förvandlas han själv till en hund.
Och människorna i samhället, de är väldigt rädda för det här monstret som springer lös. Men man kan inte tycka att han är så jätteläskig, för det är ganska så söta illustrationer. Men lite underliggande i den här serien om Frank, det är ju att man ska våga vara sig själv. Och den här serien tycker jag passar ganska bra för de som kanske inte riktigt är klarar av Pax-böckerna. Fast de ändå kanske gärna vill läsa dem, men de är ganska otäcka. Men då kan man tipsa om den här serien. Ska jag ta de två? Så. Nej, jag tar dem där, ja. Okej. Okay. Mm. Nästa bok är Gördis av Julia Wislander och Lotta Geffenblad. Och det är en jättefin barndomsskildring som utspelas i Stockholm på 50-talet. Och det är ju Gördis, som Julia Wislander, som kommer, eller som har bott här ett tag. Hon heter egentligen Gördis. Så det är hennes eget liv. Det visste inte jag om, att hon inte hette Julia, utan hon är döpt till Gördis. Och hon är uppvuxen då i Hagalund i Stockholm. Och hon har en jättemysig tidsskildring när de bor i samma hus som bion till exempel. Hon har två bästisar som är väldigt olika varandra. Den ena tjejen är kaxig och tuff och det är liksom stökigt hemma. Hon är uppkäftig mot sin mamma och sådär. Och den andra, hon är väldigt försiktig och blyg och enda barnet och sådär. Men en härlig barndomsskildring. Det är ju liksom lite förr i tiden med 50-talet för dagens barn. Och sen har vi Snygg fin Therese. Det här är ju nionde boken på förlaget Olika, som handlar om, det bygger på verkliga händelser av svenska landslagsspelare i fotboll. Damlandslagsspelare. Och så det här är om Therese Sjögran. Det är den andra boken om henne. Det finns två böcker om Kosovaras land. Det finns om Charlotte Rolin och sådär. Väldigt bra skrivet av Anja Gatu, som är sportjournalist. Och några av de här böckerna då, fast det är samma serie, som är de skrivna av Jennifer Wegerup, som också är sportjournalist. Så att det är ju liksom, fast det är samma serie ändå. Men de står på olika ställen på biblioteket då. Och i den här boken så ska Therese flytta. De ska flytta till en ny stad och hon ska börja i ett nytt lag. Man hoppas ju att de här böckerna skulle kunna läsas av lite fler killar också, för att de är jättebra och passar ju liksom alla, bara man är intresserad av fotboll eller av sport. Och en till fotbollsbok är den här som heter Alla på bollen av Jesper Tillberg. Och det är en ny fotbollsserie som heter Livet i akademin. Den här boken lyssnade jag faktiskt på. Och det är en 9-årig kille som heter Alex som älskar fotboll. Han spelar i ett klasslag och där spelar också hans bästa kompis Limpan. Men Alex, han är liksom, allt han lever för är fotboll, och den här Limpan, han vill hellre sitta och läsa böcker egentligen. Och Alex har ju en hemlig dröm att han ska få spela med akademilaget. Men den här drömmen vågar han inte ens berätta för sin bästa kompis. Och så... ja, det är liksom fotboll, fotboll, fotboll handlar den här boken om. Och den passar även för lite sådär äldre killar som, ja, men som tycker att böcker ska inte vara för tjocka, men de vill ändå läsa fotbollsböcker. Då tycker jag att det här är en bra serie som man kan ge till dem. En annan rolig bok som påminner lite om den här boken jag berättade tidigare om Emre där. Det är den här serien om Bruno 3000 av Åsa Anderberg Strollo. Och just den här boken heter Klubben, det finns en tidigare. Det är en 8-årig kille som heter Bruno. Och anledningen till att den heter Bruno 3000, det är för att han är nästan 3000 dagar gammal. 8 år är nästan 3000 dagar. Och det här är... handlar om en 8-årig killes liv. Saker som han gillar, det är Minecraft, Lego, allt möjligt sånt. Och här är det också, får man ut nästan minst lika mycket genom att titta på bilder och hänga med i pratbubblor och sådär. Sen en ganska annorlunda hästbok
heter den här serien om Svante. Svante smartast i stallet, och det är Pia Hagmar som har skrivit den. Den här boken står ju bland kapitelböckerna, men den är ändå liksom relativt lättläst. Och det som är lite speciellt med den, det är att man får följa livet i stallet utifrån den här hästens ögon. Det är inte liksom barnen i stallet, utan utifrån hästens synvinkel man får följa. Och i slutet av boken så berättade författaren hur hon kom på den här serien. Och då var det när hon själv red på ett stall och red, så följde hennes fotointresserade man med. Under tiden som hon red så gick han runt och knäppte kort. Och då tog han kort på den här hästen Svante som finns i verkligheten. Och när hon såg hur roliga de här bilderna blev, då kom hon på idén till boken. Sidan 30, högst upp, då har vi boken Vasaskeppet, katastrofen. Och Vasaskeppet och dess historia är väl ofta någonting som man pratar om i skolan. Och den här boken finns på parallelltext bara, så den finns inte enbart på svenska, utan den finns på svenska arabiska, svenska persiska och svenska somaliska. Så då beror det på, här har jag arabiska varianten, och då får man ju börja bakifrån då, från andra hållet. Men väldigt bra fakta om två barn som är nere vid hamnen och tittar när Vasaskeppet ska segla och bevittnar den här katastrofen. Och så på slutet så är det lite fakta från Vasamuseet också. Så, och då är det ju då parallelltext på svenska och arabiska. Väldigt bra. Taggad på Insta av Ann-Charlotte Ekensten. Det är en bok för 9-12-åringar om näthat. För det är någon som startar ett hatkonto på Instagram som heter Vi som hatar Tara. Och det är då den här tjejen på bilden som blir utsatt. Och då hennes kompis Erik, han försöker liksom hindra det här genom att börja tagga henne och skriva positiva saker. Men istället så blir han också neddragen av den som ligger bakom det här kontot. Och det här är ju den här boken är faktiskt placerad bland HCG-böckerna. Fast den kommer så här tidigt i katalogen. Och det är en Nypon förlag som har gett ut den, så att det är en lättläst bok. Och den här Erik, han hotar med att polisanmäla de som ligger bakom kontot och berättar det att mobba någon är ett brott, och det gäller även näthat. Så det är på ett ganska enkelt sätt så kan man prata med barn om det här utifrån den här boken. Myran och gåtorna av Linn Gottfridsson. En bok som passar jättebra att läsa högt. Det är Myran som är en 7-årig kille. Han har jättemycket funderingar, precis som alla 7-åringar har. Så det här är en bok som handlar om väldigt mycket olika saker. Men bland annat så undrar den här Myran varför han hittar en pappastrumpa i mammans säng när pappa inte bor där längre. Men den är ganska så rolig att läsa högt. Så både kanske lärare i klassen, sådär, men det är något som man kan tipsa föräldrar om att läsa högt, tycker jag. Då får vi bläddra vidare några sidor fram till sidan 34 och kommer till faktaböckerna. Och då den största boken där, Harriet och Charles, den följer jag för direkt när jag läste den. Det är en faktabok som handlar om två olika saker. Dels handlar det om den här världens äldsta sköldpadda som blev 175 år, Harriet. Och så handlar det om Charles Darwin. Och det var han som tog den här Harriet från Galapagosöarna, säger man, till England. Och sen så fick hon åka till Australien, och hon har bott på olika zon och sådär. Och de trodde att Harriet var en han ända tills hon var 120 år gammal. Då kom man på att det var nog en hon i alla fall. Och det är Cecilia Torudd, ni vet, hon som har gjort den här roliga, ritade väldigt mycket förut i Kamratposten och sådär. Det är hon som har gjort bilderna, så det är en väldigt lättsam faktabok.
spännande som kan få barn intresserade av Darwin och sådär, evolutionen. Sen har jag en hel hög med faktaböcker här. Stora djurbajsboken. Brukar jag använda med alla förskoleklasser som jag träffar. Och den funkar jättebra. Kul bok. Alla tiders dinosaurier av Johan Egerkrans. Och Katarina kommer att prata om lite så här stora faktaböcker lite senare. För det har kommit väldigt många sådana. Men det är ju fascinerande med faktaböcker. De känns väldigt påkostade, de här böckerna som har kommit nu. Det är superfina illustrationer som man nästan liksom kommer ut ur bilderna. Och den här boken om dinosaurier, så kan jag förstå att gillar man dinosaurier så kommer man att älska den här. Och ju mer man läser om dinosaurier, desto mer fascinerad blir man faktiskt. Sen har Bengt Erik Engholm kommit med en bok om blod. Och här kan man lära sig allt som man kanske inte visste att man ville veta om blod. Bland annat om det finns någon som har blått blod. Och det finns det, det är dolksvansar som är ett urtidsdjur. Man kan lära sig hur stor en blåvals hjärta är, lika stor som en personbil. Och så, för att man inte ska bli allt för uppskrämd, för det kan ju vara lite läskigt med blod, så varnar de i sista kapitlet som då heter Bada i blod. Det här är så läskigt att du kan hoppa över det. Och det handlar om Stockholms blodbad. Sen är det också tre böcker jag har med som inte finns med i listan, men som jag verkligen vill tipsa om. Godnattsagor för rebelltjejer. Favilli heter författaren. Och det här är ju en amerikansk bok egentligen, så nu har den blivit översatt. Och det har alldeles nyss kommit ut Goodnight Stories for Rebel Girls 2. Så att det kommer väl att komma en 2 på svenska också. Och i den här så får man läsa om 100 tjejer och kvinnor i världen från olika tider, från olika platser, som har gjort någonting särskilt. Och det är liksom väldigt stor bredd, kan man säga. Från Sverige så står det ju om Astrid Lindgren. Och då är det också, det som är så kul med den här boken, att varje person har ett uppslag så här. Och det är jättefina illustrationer till bilderna. Och alla, det är precis som en godnattsaga, att det var en gång en liten flicka som hette Astrid. Och så berättas det liksom lite kort om hennes liv. Men sen så kan man här till exempel läsa om en 15-årig tjej från Kanada som uppfann en ficklampa som tänds av kroppsvärme. Och i och med det så vann hon en tävling som Google ordnade. Så det är liksom väldigt stor bredd, det är väldigt mycket historiska personer och ja, Florence Nightingale och så vidare. Och lite på samma tema så har det också kommit faktaböcker som heter Små människor, stora drömmar, en serie. Här var det Coco Chanel och Amelia Earhart. Och det är också lättlästa faktaböcker som är nästan lite mer som en bilderbok. Där man då kan läsa om Coco Chanels liv. Sidan 35, då har jag den boken som den enda boken ni behöver, för det är boken om allt. Den heter Allt. Men den utspelar sig, man åker liksom på en resa världen runt så här. Ett uppslag Paris. Ja. Och så tar man reda på lite fakta på alla de här ställena, Moskva, Kairo, Reykjavik till exempel, och då kan man läsa om fakta om lunnefåglar eller sådär. Till exempel de vanligaste namnen på Island är Jon och Anna. Nu har jag en pojke som heter Jon. Så här står det Jon, Anna, Jon, Anna, Jon. Och så har vi Björk där i mitten.
Och en annan här. Kapstaden, där har jag varit och då känner man igen faktiskt jättemycket. Det är ju så få bilder liksom, men ändå så har de ju verkligen fått med det här viktigaste. Så det är en jättefin bok. Den står bland bilderböckerna, men den passar ju som faktabok också. Så har vi, ja, den här har jag också med som inte står med i katalogen, som heter En dag i livet. För den här tyckte jag var så häftigt uppbyggd. Det är en amerikansk konstnär som har tagit kontakt med 7 familjer via liksom kompisars kompisars kompisar och sådär runt omkring i hela världen. Så de här familjerna, då bor de i Japan, Peru, Iran, Ryssland, Indien, Italien och Uganda. Och så är det barn som är typ i 11 års åldern från alla de här länderna. Och så har han ritat av dem. Och så kan man få följa dem, till exempel, det här äter jag till lunch. Så får man se vad alla de här barnen äter till lunch. Fascinerande tycker jag, i Peru, där äter man vitt ris, bönor, stekta kokbananer och dricker kaffe till. 11 år, lunch. Där dricker man kaffe. Eller så här leker jag, så här ser det ut i skolan, så här hjälper jag till hemma, det här, så här är min, ser min lärare ut till exempel, så här, det här får vi göra i klassen och sådär, det här är min lärare till exempel. Det blir liksom så tydligt i och med att de är på samma uppslag alla de här 7. Så den här tyckte jag var jättehärlig. Och så på slutet så får man se familjerna, hur de ser ut på riktigt då. Foton på dem. Så tyckte jag det var en kul idé. Sen har vi Tidenboken där, längst ner på sidan 35 av Pernilla Stahlfelt, som betar av ämne efter ämne. Hårboken, bajsboken, dödenboken, kärlekboken, läskiga boken, våldboken, livetboken, matboken och nu Tidenboken om all tid. Och sen har vi Lätta fakta om katter, bara ett exempel på alla såna här lättlästa faktaböcker. Kommer jag inte läsa upp alla de som finns, men det är ju typ 40-50-tal. Och nu har vi börjat med ett projekt som heter Fritidslådan, där vi lånar ut böcker till fritids som ska cirkulera för att uppmuntra läsningen på fritids då. Och just det här att man läser en bok vid ett tillfälle, att det är liksom, man inte behöver ha en kapitelbok, för det är omöjligt eftersom barnantalet varierar så mycket från dag till dag. Så att man kan ta en bok, en faktabok ibland och en skönlitterär ibland och läsa ut hela boken. Förut från början så kanske många såna här lättläst böcker kanske inte var världens bästa kvalitet, men nu är det ju jättemycket proffsiga författare som skriver de här, så det är ju väldigt bra innehåll i de här böckerna. Och då funkar det ju bra med faktaböcker också ibland, och allt för att liksom stimulera alla olika barns intressen. Är vi färdiga på den här sidan nu? Är vi. Så nu får ni vända och ta ungdomssidan. Och som det är med allting nu så börjar man ju att bli ungdom redan när man går i 4:an nu för tiden. För här är det ju liksom böcker som passar för 4:or ungefär. Och då har jag den första boken här, Glömskan av Johanna Olsson. Här handlar det om Hedda och hennes mamma och lillebror. De flyr till en liten, liten norrländsk ort som heter Glömskan. De flyr från mammans sambo Thomas, som också är pappa då till hennes lillebror. Och han har än en gång misshandlat mamman. Men efter några få dagar så försvinner lillebror helt spårlöst. Han är kanske 5-6 år någonting. Och han är som uppslukad av jorden. Och då blir det skallgång och sådär, men man hittar inte några spår efter honom. Hedda, hon träffar en kille som bor i ett övergivet hus i skogen som hon blir bekant med. Och tillsammans så då börjar de på leta efter hennes lillebror Theo. Och nu bär det iväg så här lite grann att det kan ha att göra med övernaturliga väsen. Det kanske är något sånt som har rövat bort lillebror Theo. Det har försvunnit barn tidigare och så. Och hur ska man då göra? Hur ska man blidka de här väsen för att få tillbaka honom? Att de ska lämna tillbaka honom?
Jag själv är ju liksom ingen sån här riktigt stor fan av så här övernaturligt så där, men jag tycker att det här, den är skriven ändå som en liksom bra deckare som man har mycket nöje av den ändå. Och det här är den här författarens debutbok, så det känns verkligen lovande. Lars är loll har jag där under. En norsk bok, och det blev Norges mest sålda barnbok 2016. Här handlar det om Amanda. Hon går i sexan och ser fram emot att nu ska man få chansen att bli fadder åt en liten gullig etta som man har som tradition på den här skolan hela tiden. Men dagen innan de ska få reda på vilken liten älskling som ska bli hennes, så tar fröken henne åt sidan och säger att nu ska hon få ett specialuppdrag, för det ska komma en ny kille till klassen, till hennes egen klass. Och han har Downs syndrom och han är nyinflyttad, och hon tycker att Amanda, hon känns så mogen och hon känns liksom som en sån som kan ta tag i det här och växa med uppgiften och ta det här på allvar, så hon ska få chansen att vara fadder åt den här killen istället. Och Amanda, hon känner sig väldigt så här, ja, fröken tycker att hon ska känna det som en ynnest att hon har blivit utvald, men själv känner hon mest att det är liksom oroligt, kommer de klara av det här, och tänk om jag också hade kunnat fått en sån här liten gullig etta. Och hur ska hon klara av det? Måste hon umgås med honom på fritiden och sådär? Mycket som hon funderar på. Men det funkar väldigt bra. De blir bra kompisar och hon följer med honom hem en dag, och då blir det som en rutin, för de får ha väldigt mysigt tillsammans. Så de träffas en gång i veckan. Men hon är väldigt noga om att inte berätta det här för någon annan i klassen. Det är ingen annan som får reda på det. För vad ska de andra klasskompisarna säga? Sen blir det väldigt otrevligt i den här boken, för det är två tjejer i klassen som fotar och filmar väldigt mycket, lägger ut på en blogg, och de fotar och filmar extra mycket den här killen Lars i väldigt, ja, inte så vackra vinklar till exempel, och hon mår väldigt dåligt, Amanda, av det här, för den här bloggen, den heter Retarded Match, och alltså hon mår dåligt, men ändå så gör hon någonting som hon inte egentligen borde göra. En lite annorlunda och stark bok var det här. Och nästa uppslag så har vi Snöängen av Camilla Jönsson. Och ganska ofta när det kommer klasser hit och lånar så frågar många efter boken som heter Svart vatten av samma författare. Och det är liksom del första boken av henne. Den har inte jag läst, Svart vatten, utan jag hoppade direkt på den här. Den ser väldigt lovande ut, Snöängen, och här nere står det En spökhistoria. Och den var också väldigt bra, läskig, spännande. Men man bör nog läsa dem i ordning, för att det var ganska mycket som jag inte hängde med i. Men absolut en bra författare för de som tycker om så här läskiga böcker, och det är det väldigt många som gör. Anrop från inre rymden av Elin Nilsson. Det här är en bok med noveller där man får följa personer i en klass, och det tycker jag är kul att det har kommit, ja, men en ny fräsch novellbok för så här mellanålders barn, för det finns inte så jättemånga. Också läsvärd. Om jag får stanna av Kajsa Gårdan. Det är lite så här, det var en av mina favoritböcker som jag läste förra året. Det är två tjejer, Ilona, som bor på ett kloster tillsammans med sin lillebror, sin mamma och pappa. Och de bor ju där för att de lever gömda i samhället. Ilona och hennes lillebror, de får ju gå till skolan, så att de har ju liksom ändå ett ganska så fritt liv på det sättet och får lite kontakt med omvärlden. Men föräldrarna, de får inte lämna det här klostret. Och sen så är det Ilonas kompis Estella. De har varit kompis ända från förskoleklass, och nu går de i sexan. Och Stella, hon tänker hela tiden på hur kommer det att bli ifall Ilona inte får stanna. För det är ju
fortfarande så vet de inte det. Så det är en jättestark bok på det sättet. Man får följa de här tjejerna i vartannat kapitel. Så det blir liksom från båda synvinklar som man får den här historien berättad för sig. Och när författaren skrev den här boken så intervjuade hon barn och familjer som lever gömda i samhället. Och innan den skulle komma ut så fick de läsa boken. Då var hon ganska nervös för vad de skulle tycka och tänka. Men de tyckte att det var jättebra och jag tyckte också att det var en superbra bok. Och jag också. Det var den till. En ganska så speciell och allvarlig bok. Den här som heter En annan Albin av Johan Unenge. Den här Albin, han är en väldigt osynlig kille. Han märks liksom inte av i klassen. Han har inte så mycket kompisar. Det är som ingen som pratar med honom nästan. Så åker hela klassen iväg på en friluftsdag. Och då glöms han kvar i skogen. Ingen märker att han inte är med bussen när de åker tillbaka. Så att han får tillbringa natten i skogen. Till slut börjar de liksom leta efter honom. Och han återfinns. Men han har ändå varit i skogen en hel natt själv. Men när han kommer tillbaka till skolan, helt plötsligt så har någonting hänt. Alla vill prata med honom och han får jättemycket uppmärksamhet. Lokaltidningen skriver reportage och sådär. Han känner sig som en annan Albin. Och först så tänker han just att det är på grund av det här försvinnandet. Att nu skrivs det liksom artiklar, nu är det något särskilt så. Men så börjar han tänka på natten han var ute i skogen. Då åt han några ganska speciella bär, lite som man kan se ramar in framsidan. De påminner om blåbär men smakade lite syrligare. Och sen så blir det en ganska annorlunda historia kring de här bären. Hur han natt efter natt åker ut i skogen och fortsätter äta bären. Ja. Men allvarligt ämne och väldigt bra bok. Sidan 5. Och då har vi hästhuvudet här. Och då är det utgivet av Hegas förlag. Och de ville ha lite såna här sagor. Sagor passar ju väldigt bra för många olika åldrar. Och då tog de kontakt med det här Fabula Storytelling. Som jobbar mycket med berättande. Och fick tag på några historier som de tyckte var väldigt bra. Och så har man skrivit ner dem. Och så är den både på svenska och arabiska. Och så finns det även på en CD-skiva. Så man kan lyssna på den. 11 minuter tar det att lyssna på svenska. 15 minuter på arabiska. Det beror på lite grann hur långsamt eller hur fort man läser också. Och sen har vi den här boken också. Kungen och hans tre döttrar. Och i år nu kommer det komma två nya titlar i den här serien. Men det här är ju sådana som passar bra. Det passar bra för 8-9-åringar och det passar bra för vuxna och alla däremellan. Liksom. Så det är väldigt användbara böcker. De här finns också att lyssna på Biblioappen på arabiska till exempel. Så att där kan man också hitta dem. Längst ner i hörnet tar jag också här barnen på Svartbäckens sanatorium. Janina Kastevik, och det är ju den ena av den här systrarna som hade skrivit de här på Lingonvägen, på de där små tunna böckerna som vi tittade nyss på. De kan skriva tjockare böcker också. Och här handlar det en spökhistoria. Vi har ganska många såna här läskiga böcker, men det är ju det som det är absolut mest efterfrågan på också. Sagas mamma, hon ska jobba i Norge hela sommaren och ingen kan ta hand om Saga mer än hennes farfar Alvar, som hon nästan aldrig har träffat. Han bor ensam i ett stort hus, är författare till skräckböcker, och när hon kommer dit så är det liksom ganska nedgånget och läskigt i det här huset också. Det är liksom en enda toalett nere i källaren och sådär. Och Alvar, han är en väldigt osympatisk gubbe. Han pratar knappt med sitt barnbarn. Han bryr sig liksom inte om henne. Men hon träffar en kille som heter Theo, som hon blir jättebra kompis med. Och Theo och hans pappa, de har liksom en hobby att de tar sig in i övergivna hus och fotograferar.
Och hon får hänga med till ett sanatorium. Och i det här sanatoriet så händer en massa läskiga saker. Före och efter Clea av Jesper Danielsson, som faktiskt är son till Tage Danielsson, har skrivit den här boken. Han har tidigare skrivit lite filmmanus och så. Och det märks när man läser boken, den har liksom väldigt, det känns lite filmiskt och det är väldigt mycket så här driv i den. Det är tre killkompisar som har lyckats övertala sina föräldrar om att de ska få vara hemma på sommarlovet, att de inte ska behöva gå på fritids. De tycker att nu klarar de sig själva. Men redan första dagen så händer det lite saker. De börjar spana på det här ödehuset som ligger på deras kvarter. Och är lite intresserade av vad som kan pågå där. För att det kommer rök ur skorstenen, och det är ju lite konstigt för att det är ett ödehus och det har stått tomt väldigt länge. Men helt plötsligt så ryker det ur skorstenen. Så de går lite närmare, men de ser inget mer. Ett par dagar senare däremot så går de in i huset och då stöter de på en tjej som säger att hon heter Clea och att hon kommer från framtiden. Och det är inte så här en jätteavlägsen framtid utan bara kanske 20 år framåt i tiden. Men det har hänt någonting i samhället. Det har varit en stor kollaps för all olja har tagit slut. Och så att det finns väldigt liksom, lite saker i samhället. Det har byggts upp murar som avgränsar. Och det är liksom ett helt annat samhälle, en helt annan värld som hon kommer ifrån. Men det blir liksom ett sommaräventyr för de här killarna. För de försöker ju på något sätt hjälpa henne tillbaka till sin tid. Då har vi på sidan 6 Spökskrivaren av Malin Sten. Här handlar det om Kasper och hans pappa, den berömde deckarförfattaren Paolo Bolander. De åker till släktens torp i Oxelbo. Lite kul för mig som bor i Ockelbo. Men det här är OX. Ute i skogen på höstlovet för att pappan ska få lite mer inspiration. För han har liksom tappat inspirationen riktigt. Och hoppas att det här ska släppa. Och det gör det, för det dyker upp en kvinna som bor granne med deras hus. Och hon visar sig vara värsta deckarexperten och väldigt intresserad. Hon kommer med mycket råd och han får flow sådär, så han skriver på som 17. Men Kasper, han tycker att det är lite jobbigt för att hon är ju där hela tiden. Han får aldrig vara ensam med sin pappa där på höstlovet, utan han ska bara umgås med den här damen. Fast egentligen så ville kanske Kasper också umgås med en tjej som bor i ett annat grannhus där, som är lika gammal, som han kommer jättebra överens med och sådär. Sen, det känns ju liksom väldigt lugnt och trevligt och sådär, men sen bär det iväg så här och det blir riktigt en fruktansvärd historia. Allt det här som pappan skriver om i boken, han är deckarförfattare, det ska hända en massa mord, det verkar hända på riktigt också. Så det är liksom, det är ingen bok för fyror, utan det känns ju mer som sexer, sjuor. Kasper är 13 år och så är hans tjejkompis också. Så den är läskig, Spökskrivaren här. Sen har jag Det försvunna längst ner där på sidan 6 av Cecilia Lidbeck, som skriver jättemycket böcker både för yngre och äldre och bilderböcker och läsa lättböcker. Hon har gjort de här Vilma-böckerna till exempel. Här är det 9 barn som inte känner varandra som ska åka på ett läger tillsammans. De åker iväg med en buss. Chauffören, den kvinnliga chauffören, börjar på liksom se blekare och blekare ut och hon kör i diket. Och hon dör. De har en ledare med sig och han säger, de får liksom inte igång bussen mer, utan han säger att han ska bege sig iväg för att leta efter hjälp. Han går iväg i skogen, de är liksom mitt ute i skogen, de har packning för ungefär en vecka ska de vara borta. Men det är 2 av de här barnen, de protesterar hejvilt, de vägrar vara kvar, utan de följer med ledaren. Så då är det alltså 7 barn kvar. De är sinsemellan väldigt olika, det är ingen som har träffat någon annan förut. Och det går ett tag och den här ledaren kommer inte tillbaka.
Så då blir det en diskussion, hur ska vi göra? Ska vi försöka gå själva? Eller ska vi stanna kvar? Om man har olika åsikter och man röstar och sådär. En tjej har skadat foten väldigt mycket så hon har svårt att gå. Men deras matsäck för första dagen, den är uppäten. De har slut på vatten, de är hungriga och de är törstiga. Och de beger sig iväg ut i skogen. Och det blir en väldigt lång tid som de får klara sig själva. Ni hör kanske att det påminner lite grann om den här Sven Wernströms Det hemligas ö eller Flugornas herre till exempel. Men det här är ju liksom lite mer modern tid, men det är ju ingen mobiltäckning i alla fall. Så att de kommer inte åt någonting sånt. Men den är riktigt läskig. Nästa sida, sidan 7, har jag Rummet nedanför trappan av Eva Kristina Johansson. Hon skriver ju också så här böcker liknande Kristina Olsson och Ingelin Angeborn och sådär. Några är bättre och några är lite sämre. Jag har inte läst alla, men det här tycker jag definitivt är en av de bättre. Rummet nedanför trappan. Det här handlar om en kille som heter Kalle. Han sommarjobbar på Alvastra kloster. Hjälper turister där till rätt och berätta lite grann. Han är inte så gammal, han är kanske 12-13 år någonting sådär. Men han tar det här seriöst och på stort allvar. Och man får precis i början på boken reda på att han haltar. Han har blivit skadad så han går med en krycka. Det är någonting som har hänt i början på sommaren. Och han är väldigt arg på sin jämnåriga kusin. Han vill inte träffa honom. Men man får inte reda på varför, men det här får man så småningom i slutet på boken reda på vad det beror på. Men det är väldigt bra skrivet liksom, det är bra upplagt. Och mot slutet av sommaren så börjar det hända en massa konstiga saker vid den här ruinen. Det hörs märkliga ljud och när Kalle tar kort på saker med sin mobil så syns det saker på fotorna, men de syns inte i verkligheten, men via kameralinsen så syns det här. Ni ser att det är en örn som svävar här uppe, det har en ganska stor betydelse. Det står hjälp med HJLP, gammaldags text. Så han har kommit i kontakt med en hemsk händelse som har hänt flera hundra år tidigare som nu återkommer i nutid. Och den sista spännande här, längst ner på hörnet, sidan 7, Kristina Olsson, Mysteriet på Örnklippan. Kristina Olsson, hon är ju liksom, ja, hon och Ingelin Angeborn är ju liksom drottningarna av skräck och mysterier. För 2 år sedan så kom det en bok som hette Mysteriet på Hesterhill. Man skulle kunna tro, den ser ungefär likadan ut, men det är liksom helt 2 olika historier, helt nya huvudpersoner. Så de här behöver man inte läsa i någon speciell ordning, som man ska göra kanske med de här glasbarnen och sådär. Det handlar om Bonnie och Charles, de är plastsyskon. Och deras föräldrar har bestämt sig för att familjen ska flytta till London. Och det tänker inte Bonnie och Charles gå med på, utan de tänker stanna. Och de rymmer ända tills föräldrarna har gått med på att de inte ska flytta. Var ska de ta vägen? Jo, de tar vägen till Bonnies mormor. Problemet är bara att det var jättemånga år sedan hon träffade sin mormor. Mormor och mamma är osam så de har liksom ingen kontakt längre. Men de bor i en liten by vid havet, vid en fyr där det händer en massa ruskiga saker och det är en massa legender om en huvudlös hämnare och sådär, läskigt och bra. Hugo och kepskampen av Kristina Lindström, det är en rolig bok. För om det frågas om så här spökiga och läskiga böcker så är det andra som det frågas om, det är roliga böcker. Det många ju då tycker om de här böckerna om Greggs bravader av Jeff Kinney. Men då är det här också en bok man kan tipsa om. Det är den här killen, Hugo, som inte bryr sig om vad andra tycker. Inte alls faktiskt. Han har sytt sina egna shorts av det här tigerrandiga tyget som man ser på framsidan. Och de här shortsen har han på sig jämt i januari och i maj alltid.
Men han bryr sig inte om vad andra tycker, och det är inte så många som bryr sig om honom heller. Han är ju lite ensam faktiskt. Men så blir han vald till elevrådsordförande. Och då bestämmer han sig för att han ska ta upp kampen om det här keps- och mössförbudet. Och genast så får han ju anhängare som hejar på honom. Det här är en bok som jag tycker passar bra att läsa högt i en klass. Han går i sexan, den här Hugo. Och det handlar ju ganska mycket så här om civil courage och ja, men att våga stå på sig. Och när den här boken kom så kände jag genast kopplingar till två andra böcker. Det är något liksom så här keps- och möss-tema. Jag ville bara hålla upp dem. Järnpunka, den kom för något år sedan. Det här är en ganska ny bok, En mystisk typ i Farsta centrum. Kalle Holmqvist är författaren. Ja. Den här är väl lite rolig, den här är lite mer alldaglig bok, men de var bra allihopa. Sen har ju Petter Lidbeck kommit ut med en ny bok som heter Mördarmormor. Och han är ju liksom helt galen, Petter Lidbeck. Man undrar var han liksom får saker ifrån. I den här så är det då en mormor som är barnvakt till sitt barnbarn. Men så har hon glömt sina läsglasögon. Så att hon kan inte läsa någon saga, någon bok på kvällen. Utan istället så börjar hon berätta om sitt liv. Om hur det var när hon bodde utomlands, hon och morfar. Och det, man kan väl säga att det spårar ur totalt. För hon berättar om hur hon hittar ett dokument när de bodde utomlands. I en fin våning bodde de och sådär. Och så hittar hon ett dokument om hur man med hjälp av tummen kan mörda människor. Genom ett enkelt knep som står i de här dokumenten. Så att en riktigt så här tokig bok passar också som högläsning. Nästa sida. Precis, nästa sida. Klaras dröm av Pia Hagman. Och det här, de här böckerna om Klara, hästtjejen Klara, finns ju, kan det vara ett 20-tal böcker eller så. Men nu så har 6 stycken av dem ungefär gjorts om till lättlästa versioner. Så att det är bra för dem som tycker att de här klara böckerna är lite svåra men som ändå vill ha hästböcker. Mm. Högst upp där på sidan 8 så har vi Miras Martin. Det här är en lite mer så här vardagsberättelse om Mira som bor ensam med sin mamma. De har inte så gott ställt utan de hittar på liksom lite gratisnöjen och sådär. Och Mira är jättekär i Martin. De bor ofta grannar och är ofta tillsammans och så där på fritiden. Men i skolan så är de aldrig med varandra. Och så här står det till exempel. Alla är kära i Martin. Han är sötast i hela skolan. Vissa bara är det. Ingen vet varför. Det är som den personen har ett magiskt glitter omkring sig som strålar och regnar ner över alla som kommer nära. Och så vill alla liksom vara i närheten. Jag tror att Martin vill vara min kompis för att jag är den enda som inte är kär i honom. Jag ljuger alltså och säger att jag inte är det. Jag har ljugit så länge att jag inte är kär i honom att jag nästan börjar tro på det själv. Så hon är ju också kär i Martin då. Och så har hon en bästis som heter Ina. Och Ina, hon är liksom, egentligen vill hon inte vara bästis med Ina, för Ina bara klankar på henne hela tiden och klagar och sur och sådär. Men hon har lite dåligt självförtroende så hon vågar liksom inte säga ifrån Mira. Men en bra vardagsberättelse. Sen har vi längst ner där Camilla Lagerqvists bok Försvunnen, som ännu en sån här historisk deckare av Camilla Lagerqvist. Och den här bygger på saker som hände i verkligheten i Sverige för mindre än 100 år sedan. Disa som är 12 år, hon tillhör resande folket. Och hon reser runt i Sverige tillsammans med sin morfar som är musiker. Och så en dag så blir hon omhändertagen. Placerad på ett barnhem i Uppsala, för så är det att barn av resande folk, de ska omhändertas. Och så blir det för den här tjejen. Hon trivs väl ganska bra ändå. Höjdpunkten är när hennes morfar kommer och hälsa på, som man gör väldigt regelbundet och sådär.
Men så en söndag, då kommer han inte. Han dyker inte upp. Och han verkar också att han har utblivit från en massa spelningar som han hade inbokade runt omkring. Så det måste ha hänt honom någonting. Så att den här tjejen Disa, hon ger sig ut på en jakt tillsammans med två kompisar för att hitta morfar igen. Och det finns en fortsättning på den här också som heter Vittnet. Och inte bara den, det är också en bok som inte finns med i katalogen då, som heter Spetälske sjukhuset, också av Camilla Lagerqvist. Också en historisk bok som bygger på sanna händelser. Och här handlar det om Elly som är på besök hos sin farmor i Järvsö. Och i närheten av Järvsö så finns det ett gammalt sånt där Spetälske sjukhus. Så här är det foto på det också som man kan se. Där spärrar man ju in folk då, för att människorna runt omkring är ju jättelivrädda för att de ska bli smittade och få spetälska. Och Elly hon träffar en flicka som verkar resa i tiden som har bott på det här, fast det här nu för tiden är ju det här står ju det här tomt och sådär, så det används inte, men hon träffar en flicka som har bott där. Nästa sida, 9, då har jag Ligger Sverige i Iran, en lättläst bok som är en av mina starkaste läsupplevelser under förra året. Det här är en sann historia om hur en kille som heter David som är 10 år gammal flyr från sitt hemland Afghanistan. Sen familjens hus har brunnit ner och han har kommit bort från sin storebror. Det är han och hans storebror som ska försöka ta sig därifrån, men han tappar bort sin storebror. Han får slå följe med två av brorsans kompisar som tar sig an honom. Och de flyr först tillsammans till Iran. Och där så tycker de här äldre killarna att vi kan inte släpa på en 10-åring längre, utan vi måste göra oss av med honom någonstans. Så de placerar honom i en fabrik där han får jobba, han får bo där och han får jobba, han får städa de här maskinerna på nätterna. Men han håller sig där i källaren hela tiden i 3 år. Han vågar inte sticka ut näsan utanför och gå ut på gatan eller så där, för han är livrädd att den iranska polisen ska få tag på honom och kasta honom i fängelse eller skicka tillbaka honom till Afghanistan där han inte har något liv längre. Och sen på olika vägar så tar han sig till Sverige och kommer till Borlänge innan han är 15 år fyllda. Och han har skrivit den här berättelsen tillsammans med en lärare på sin skola då i Borlänge, och nu är han 19 år. Otroligt stark historia liksom, när det beskrivs hur han ligger under en lastbil i något litet fodral så här, och det skumpar och han kräks. Och, ja, men alltså det är jättestarkt. Men jag tror säkert att man kan läsa den högt för barn i 5-6 och diskutera. Ja, nu hade jag mina stora böcker. Ja. Sidan 10. Då hade vi den här Botanicum. Jättestora fina böcker, men de passar ju inte så bra i biblioteket för de får knappt plats i hyllorna. Och jag förstår att det inte är så där jättestort sug att låna hem dem heller, för det är liksom ganska stort och tungt att bära med sig dem och så. Men det är ju så fina bilder. Det är ju som planscher allting, ni vet så här som gammaldags skolplanscher. Väldigt fina. Och de är uppbyggda här som att man går som på ett museum och att man kommer till olika salar. Liksom sal 1, sal 2, sal 3, som om man skulle vara på Naturhistoriska museet eller sådär. Så här har vi Botanicum, här har vi Animalium och Dinosaurium. Och så har vi en annan också som också hör till den här genren, den otroliga boken om djur som också var jättefin. Och man kan läsa om alla möjliga olika djur, och så är det som är lite kul tycker jag, att se att man kan jämföra med en människa hela tiden liksom, så att man får en uppfattning. Annars kan det vara lite svårt att veta när det står så här 1,5 meter eller hur höga de är och sådär. Att här får man en sån bra uppfattning om hur stora djuren är. Så. Fina böcker att låna hem. Den hade du.
Och på andra sidan så är det istället så här miniböckerna, minifaktaböckerna, minifakta om resor i rymden. Och det här är Nypon förlag som har gett ut lättlästa små faktaböcker om alla möjliga ämnen. Här var det rymden, det fanns som, finns som kaniner, hamstrar, olika fotbollsstjärnor och drönare. Fanns det en bok, minifakta om drönare, så att ja. Alla möjliga ämnen. En seriebok på sidan 15, Stackars pappa, av Sissel Gustafsson, som har skrivit om sina egna upplevelser, både ritat, serietecknat och skrivit om sina upplevelser som barn när hon kommer på att hennes pappa är alkoholist. Och hela boken man följer här, då ser ju vi som vuxen och kanske vissa barn också de här tecknena, liksom att pappa luktar illa, det är ölburkar och han hittar dem där och han mår dåligt och sådär. Men hon fattar det inte för den sista liksom bilden i boken. Och herrejösses, min pappa är alkoholist. Det har han alltid varit. Jösses vad dum jag känner mig nu. Och den första känslan som kom var ilska. Varför ingen sagt något? Hur jag kunde ha varit så dum och inte fattat det själv? Och den andra känslan var vemod. Är det jag som har gjort något fel? Finns det något som jag har kunnat göra för att ändra på det? Och den tredje, besvikelse. Ingen har ens försökt att prata med mig om det. Hur har de kunnat lämna mig utanför? Och så står det lite grann om att hon alltid kommer älska sin pappa. Men en stark bok för dem som behöver det kanske. Nu har vi inte så lång stund kvar, så nu hoppar vi över lite tonårsböcker. Vi tar någon av de viktigaste. Du skulle ta den där. Precis, eller hur? Jag kan ta den där först. Ja. Eller, ja. På sidan 21 så börjar den här ungdomstonårsböckerna. Nicola Jun har skrivit den här boken som heter Idag är allt. Men jag tänkte istället prata om hennes första bok som heter Ingenting och allting. Som både jag och Katarina fastnade verkligen för den här boken. Det är hennes debutroman, så det känns jättelovande. Den här har jag bara läst lite grann så där i början. Hann inte igenom den. Men den här boken har vi köpt in som klassuppsättning, 30 böcker. Och det finns också en film. Och det handlar om Madeleine som har en väldigt ovanlig immunsjukdom. Så hon är allergisk mot i princip allting. Hon kan inte lämna sitt hem. Hon är bara hemma och har liksom en som hemhjälp som mamman har anställt. Det är bara Madeleine och hennes mamma som finns med i bilden. Men så flyttar det in en ny familj i grannhuset och där är en kille. Och Madeleine och den här killen de börjar kommunicera med varandra till att börja med bara genom glasrutan. För de kan inte träffas. Hon skulle dö ifall hon gick utanför huset. Men det utvecklar sig på lite speciella sätt. Jag har inte sett filmen, men det har Katarina gjort. Och de hade löst det väldigt bra i filmen med tanke på att där är det ju mycket som diskuteras via sms eller via mail eller sådär som skrivs. Men det hade de löst jättesmart i filmen. Ingenting där eller? På sidan 22 så vill jag tipsa om den enda fantasyboken som vi har med. Varken Katarina eller jag är ju några fantasyläsare. Men den här boken av Anna Arvidsson har jag läst som heter Ordbrodösen. Och det är också en debutbok. Väldigt lovande känns det. Det är Alba som kommer från en väldigt speciell släkt i Värmland. Det är nämligen så att alla kvinnor i den här släkten de är ordbrodöser. Och det innebär att de kan styra andra människors handlingar och tankar genom sina skrivna ord. Så när hon blir 18 år så ska hon genomgå en som invitationsritual för att bli godkänd ordbrodös. Och då ska hon skriva saker på lappar och de här ledamöterna ska då bli styrda av det hon skriver när hon håller upp lapparna. Men det funkar inte. Det hon skriver, det är någonting, det funkar inte.
För att man ska vara ordbrodös så är det 5 kriterier som man ska uppfylla. Dels så ska man vara kvinna. Man ska vara biologiskt barn till en annan ordbrodös. Man ska ha fyllt 18 år. Man får inte ha fött några barn och man får inte ha någon bror. Så någonting av det här stämmer ju inte riktigt då för den här Alba. Och det blir en jättespännande lite katt och råtta lek nästan. Men superbra fantasy och lovande. Men jag hoppas att hon skriver fler böcker. Ja, alltså 6 och uppåt så. Ja. Det är inte så liksom jättemycket otäckt så, men ja, från 6. Vi tar en varsin till. Sen slutar vi. Precis. 2 böcker kvar. Och den där var så hemsk. Ja, precis. Nu ska vi se. Sidan 23 längst ner. Svag is av Sofia Nordin. Och helt fruktansvärd bok. Alltså, nej, men den är så otäckt som man bara, alltså man kan inte sluta läsa den. Det är en klass som är ute och åker skridskor på en sjö. Och 2 killar de bestämmer sig för att ta ett sista varv på den här isbanan. Och då varvar de en tjej i klassen som heter Marit. Och den här Marit, hon är ju jättedålig på att åka skridskor. Så att de hånar henne och retar henne för det. Och driver henne längre och längre ut på den tunna isen. Rakt ner i en vak. Och så lämnar de henne. Sen när klassen återsamlas så frågar läraren om någon har sett Marit. För de märker att hon är inte där. Och då så, nej. De hörde att hon hade gått till bussen för att hon skulle åka hem tidigare. Säger de här killarna då. Och så förstår ni att det är hemskt. Nu hade man visat ont i hjärtan. Men den var hemsk, men väldigt bra. Och det är ju det är också en lättläst bok. Den är ju liksom från LL-förlaget. Så att den har ju det här lite kortare raderna. Liksom, så. Mycket att diskutera. Sista boken jag tar då. Det är, ska vi se, sidan 27. Katarina Wennstam. Flickan på hotellet. Katarina Wennstam har ju skrivit jättemycket vuxendeckare tidigare och ofta med kvinnligt perspektiv. Jag hade en man som kom och lämnade tillbaka den här, han var kanske typ 65 år och så sa han, åh, jag vill ha fortsättningen, sa han, för han har väl liksom sett det här och sökt i katalogen Katarina Wennstam, ny bok, och den har jag inte läst och den tyckte han var jättebra, så att den passar ju alla. Men del 2 kommer nu i vår. Det är en 17-årig flicka som hittas mördad på ett hotellrum i Vasastan, och Alexandra, hon får tidigt veta det eftersom hennes pappas flickvän är polis och jobbar med det här fallet. Den här tjejen då, Alexandra, och hennes kompisar Charlie och Bianca, de blir nästan besatta av att ta reda på vem var den här tjejen. Det är inte så där jättesvårt om man är lite duktig på datorer och sociala medier och klura ut vem det här var. Och det visar sig att de får reda på att den här tjejen, hon jobbade extra på det här hotellet. Men vad gjorde hon på det här hotellrummet? Varför blev hon mördad? Riktigt spännande, och det ska bli 3 delar i den här serien. Så. Då känner vi oss klara. Ni känner er också klara, förstår jag, när jag lyssnar bra. Och ni får som sagt vara jättegärna låna de här böckerna eller återkomma och mejla eller reservera själv på Helge biblioteken och sådär.